ner, ner och upp, grisen gal i granens topp. Hej, idag är världens tråkigaste dag. Det är långfredag. I alla fall så var den väldigt tråkig för man kunde inte göra någonting. På tv fanns inga program, på radion fanns inga program. Man kunde alltså inte ens gå på bio för det var svart överallt. Men det man kunde göra var att sätta ett hörn och hoppas att dagen skulle gå över så fort som möjligt. Nej, men hej Elin, hej Malin. Hej. Nu för tiden har faktiskt långfredagen blivit ganska så rolig. Jag menar, man kan ju till exempel titta på oss. Eller också kan man göra äggtoddy. Och då tar man bara ett recept från en tjej som heter Johanna Lövgren från Luleå. Och nu ska vi hit och berätta att man gör så här. Är ni beredda? Mm. Ta ett ägg. Och sen så har man 4 teskedar vaniljsocker, 1/2 deciliter mjölk, 3 matskedar mjöl, 3 matskedar socker. Och sen så slabbar man ihop allt bara. Fast man kan ju börja med att knäcka äggen. Tack för det tipset, Johanna. Kom in! Nu så. Nu har det hänt. Aj, aj, aj. Vadå? Kia har pinkat i galoschen. Har jag inte alls? Nej, alltså hönan, min höna Kia, hon har pinkat i galoschen. Titta! Och jag som alltid brukar säga, sällan pinkar höns i galoschen. Oj, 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 det var min pappa han brukade säga så. Ja, men mitt golv. Ja, du behöver, det är inte så farligt det här. Du behöver det här. Du behöver... Kia är en väldigt trevlig och intelligent och kreativ liten varelse. Det är därför jag döpte den efter dig, förstår du. Hon brukar ju inte pinka i galoschen, precis så. En gång är ju ingen gång. Oj, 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 så... Ja, Kia, lilla, ska du inte sitta på pottan? Då får du vara utan pottan, men då får bordet, du faktiskt Kia. Inte kissa sitt på golvet. Så. Ja, du kan gå ner också om du kan ju sitta där. Ja, då. Så, ja, lilla Kia. Mm. Ja, det är bra på alla sätt med Kia, men hon värper inte själv alltså. Det gör hon inte. Ja, hon tycker om ägg, men hon värper inte ägg. Det är därför det är väldigt tur att jag har Malin. Ska jag röra åt dig? Mm. Ja, inte dig alltså, utan min struts, Malin. Har jag inne hos mig. Jag vill inte ha hit henne för hon är så blyg av sig. Så. Hon sticker alltid huvudet i sanden. Och här finns det ju ingen sand, då skulle hon slå huvudet i golvet. Så jag tog inte med henne. Vill ni ha reda på hur jag fick tag på henne? Jo, jag var, förstår ni, jag var i Kalahariöknen och bodde där en tid med borsmän. Och där är det ju tidvis kolossalt torrt, va? Det finns inget vatten alls. Och då gör borsmännen så att i perioden när det regnar så samlar de vatten i tomma strutsägg så här. Och så gömmer de dem lite varstans. Och vi var ute en oerhört het och torr dag. Och då så ville vi ha ett sånt här vattenfyllt strutsägg. Så vi letade fram några sådana. Jag fick ett och borsmännen tog varsitt. Jag stoppade ett under tröjan så här. Men rätt som det var så började det knacka i det där ägget. Det var inte alls fyllt med vatten. Utan det var en liten strutsunge som kläckte så här. Och sen har jag haft den med mig på alla de 7 haven. Och den har jag nu inne hos mig. Och strutsen? Den är ja, strutsen ja. Strutsen har jag inne hos mig, förstår ni, och den värper fantastiska ägg. Ja, titta, va? Ett sånt här ägg, det räcker ju hela påsken. Jag behöver bara ett enda ägg. Ja, det finns mycket märkligt här i världen. Oh ja, det gör det. Det är chokladägg det där, Kia. Nej, inte igen. Oj, vet jag har inte ens använt det. Nej, men och det, vad är det? Hallå, alltså jag har ingen kontroll. Men jag vet att nyheter är på väg och det gäller att gissa om de är sanna eller falska. Och ni kan gissa där hemma. Kobingo, kan det vara någonting för blivande lantbrukare? Och är det det ni ska klara er på? Ja, men det är kärva ekonomiska läget som är för oss nystartade så tycker jag det verkar att vara en trevlig form att få in lite nya pengar. En inhägnad plats delas in i 100 fält. Varje ruta är alltså 1x1 meter och förses med ett nummer. Här har vi använt sågspån men krita går alldeles utmärkt. Varje spelare får en skiss över spelplatsen och sen är det bara att satsa sina pengar på en av rutorna. När spelplatsen är klar och pengarna är satsade så släpps en ko ut på fältet. Och när kon har promenerat runt ett slag på spelplatsen så blir det alltid tid för naturbehovet. Kon släpper en mocka och på den rutan där hon lägger sitt visitkort, ja, där blir det bingo vinst.
Om komåkaren hamnar på två eller flera rutor så måste en opartisk domare se till att vinsten fördelas rättvist. Erfarna kobingospelare försöker alltid skaffa sig egna stalltips inför varje nytt spel. En mera avancerad form av kobingo är så kallad stötbingo, det vill säga att man släpper ut flera djur samtidigt på fältet. Då höjs allting, insatserna, oddsen, vinsten och naturligtvis spänningen. När Sveriges representanter nyligen kom till Bryssel och skulle börja sätta sig in i olika EG-regler träffade man på ett dokument som tydligen förbisätts av Sveriges officiella representanter. EG-reglerna hindrar inte att blå färg förekommer i medlemmarnas flaggor, men den får inte dominera. För Sverige kan den här likheten i flaggorna bli förödande. Regeringen har omedelbart tillsatt en arbetsgrupp för att snabbutreda om man till exempel kan kasta om färgerna i den svenska flaggan. Eller lösa problemet genom att låta det gula korset bli större och dominera flaggan. Den nyvalde presidenten i Europarådets kommunalkommitté, moderaten Bengt Mollstedt från Göteborg, hoppas på en annan lösning. Eftersom det finns en färgstandardiseringskod så tror jag nog att man med rätt numrering av de blåa färgerna ska kunna lösa problemet. Jaha, vad tror ni då? Tror du falskt? Båda två? Ja. Ingenting. Alltså, svenska flaggan, det kan ju inte ändra om för färgerna. Men kobingo då? Det verkar kul. Det har man inte hört talas om innan. Nej. Det skulle ju vara ganska vanligt då. Ja. Så att det finns i alla fall inte kobingo. Vad säger du då, vet jag? Ja, jag tror ingenting längre. Nej. Det förstår jag. Jag ska ta och berätta svaren, för jag vet faktiskt som. Och det är så här att vi behöver inte ändra färgen på flaggan. Men däremot så är det så här, det finns kobingo. Det finns kobingo, de spelar nere på Öland. Det är alldeles jättesant. Jo, det har man ju spelat många gånger. Men hör du, Elin, ja? Du är ju jättebra på det här med dikter. Ja, jag har skrivit lite i alla fall. Du har ju skrivit en som vi ska få höra nu som de här Cat Combat har satt musik till. Ja. Vill du höra på den? Mm. Vad heter den? Mitt första år? Ja. Sätt dig på bänken så slipper du få både mjölk på och så kan du se någonting också. Mitt första så här. Jag var faktiskt mindre än ett skrynkligt bär. Jag blev ju påtänkt i magen. Jag vet precis hur det var den dagen. Jag blev så glad när jag fick ögon små. Jag blev glad. Först var de gröna, sen blev de blå. Så lärde jag mig hur man står på tå. Jag var med på jul, påsk och pingst. Det är bara lite av allt som jag minns. Jag var med när mamma tände ljus. Jag var med. Och jag var med om skogens sus. Då var jag på bebismaten ganska mätt.
Då åt jag godis, prinskorv och maräng. Sen tog jag mig en liten sväng. I sandlådan drullar jag omkring, omkring. Ja, för jag hade en egen sving, egen sving. Första år, musik, Cat Combat och text Elin Karlsson från Jönköping. Hur var det? Ja, jag tyckte det var snyggt i alla fall. Hade du tänkt att det skulle bli musik till någon gång? Jag fick ju veta det sen, men först hade jag inte tänkt med det. Hur ofta skriver du? Jag skriver inte dikter så mycket. Vad skriver du då? Jag har börjat på en massa böcker, men de blir aldrig färdiga. Varför inte det då? Jo, för jag tröttnar på dem och så skriver jag nu. Det är ett bra sätt. Känner du igen det? Du börjar skriva en massa texter och slutar. Och sen skriver jag en ny text. Jo, det gör jag. Så är det ofta. Men den här texten som du hade skrivit, som vi gjorde musiken till, den tyckte vi var jättebra. Den fastnade ju för direkt. Vad skriver du böcker om då? Jag gillar magi ganska mycket. Så skriver jag om lite vardag också, men det är inte så hemskt ofta. Är det svårare att skriva om vardag? Ja, men det ska vara några böcker med fantasi. Det är skojigast. Tänker du bli författare alltså? Varför tyckte ni att den här var så bra? Jo, just det där att den var så musikalisk. Att den var så rytmisk. Förstår du att... Det passade till en viss takt. Så att det var precis som att du hade tänkt att det kanske skulle bli en sångtext. Mer än en dikt kanske. Och sen var det så målande text också. Jag blev så glad när jag fick ögon små. Först var de gröna, sen blev de blå. Det är som Bellman. Den här dikten heter ju Mitt första år. Ja. När ska du skriva Mitt andra år? Det vet jag inte. Det kommer när jag hittar på något i huvudet. Hörrni, det är det här, att det här är sista programmet, så vet du vad jag vill? Jag vill att du berättar för oss varför du har lapp för ögat. Ja, det är ju en ganska otäck historia, ska jag verkligen berätta det? Ja. Okej då. Ja, det var så här va. På min jungfruresa, alltså första gången jag var till sjöss överhuvudtaget, jag var 17 år. Jag stack ut då med ett skepp ifrån Göteborg, jag stod och såg Vinga fyr försvinna. Det var ganska gripande ögonblick. Då kommer kaptenen fram till mig och dunkar mig i ryggen och säger grattis Fritjof, som pekar upp i luften. Och där ser han en fantastisk fågel, en albatross som har 4-5 meter mellan vingspetsarna. Och så säger kaptenen till mig, det förstår du Fritte. Om en albatross visar sig första gången en sjöman är ute till havs, då betyder det att han får tur resten av livet på de sju haven. Och jag tyckte det var ju fantastiskt, och jag tittade upp på den där fågeln. Och i just det ögonblicket så släpper den albatross sin spillning rakt in i mitt vänstra öga. Och den har en sån fruktansvärt frätande spillning. Så ögat liksom frättes bort inom loppet av några sekunder. Det blir bara ett tomt hål, och så är det fortfarande. Ska ni titta på det? Det är ganska läskigt. Jag förbereder er på det. Det är liksom ett svart läskigt hål man kan se rakt in i hjärnan. Ja. Ja, det är inte så farligt som det låter faktiskt. Man kan liksom dra bort det sådär. Det är bara lur med det mesta här i världen. Det är så otroligt äckligt ut alltså. Ja, just det. Nej. Jag är urklädd. Är det någon som har en servett? Malin, då, har du en servett? Snälla. Ja. Många. Jag sa en servett. Hur många är det här? 1228. Wow! Vad ska du med alla dem till? Samla på. Hur länge har du hållit på? Så jag var 4-5 år sådär. Vilken var din första servett? Kommer du ihåg den? Jag vet inte riktigt, men jag tror att det var någon sån här eller något sånt där som jag fick på ett kalas. Vad tänkte du då? Jag tyckte de var så fina, så jag
smusslade jag garnet till mamma och så fick eller jag smusslade ner dem i väskan. Mm. Den här då, med Pippi på som är så fin? Ja, det var på ett kalas en gång. Var det ett kul kalas? Ja. Mm. Har du varit på 1228 kalas? Nej. Nej, jag har fått från grannar och mammas arbetskamrater och min lågstadielärare plockade, eller hämtade några från USA och så. Ja, och så har jag fått ut av sådana som vet att jag samlar. Mm. Vilka är dina favoriter då? Ja, det var... Men jag tycker jag är väldigt fin här påsksavetten. Oj, vad vacker. Vad gul den var. Den här är med väldigt fin, tycker jag. Den är så gammal ut. Ja, den är den inte. Eller det är den inte. Men vad gör du då om du sitter på en middag och så ser du en servett och säger åh, den där servetten har inte jag, den vill jag ha. Lägger den under tallriken och så tar jag den sen. Jag är ju van vid att inte använda servetter. Jag spiller inte. Så enkelt, vad dumt. Rosor luktar gott och lika fint som röd krita. Så skrev Farnis Jabbarhid från Hisingsbacka i början på en dikt. Om jag hade massa rosor så skulle jag ge alla er där hemma minst 10 var. Som tack för att ni har varit med och gjort det här programmet och skickat in dikter och recept och så. För att nu är det sista programmet härifrån fredag och vi ses en annan dag. Hej då! Jag ser på TV och du ser så ledsen ut. Vi är ett snyggt par. Jag äter korv och du mina rester. Jag spår i kort som du har spårat upp. Säger att vi ska leva ihop. Jag med min korv och du med mina rester.